V43 och V3:s första avdelning. Happy Home, golvettan, det är rubriken, lärlingar och ungdomar klart för start. Det är 100 meter kvar till start. Startbilen lämnar fältet här i kvällens åttonde lopp. Vi har mot ledning ett PJ Winner. Utifrån ser vi sen 5 Leif. Vi har också via spåren 6 Dotcard Seabrook. 5 Leif övertar. Får i andra spår 6 Dotcard Seabrook. Ryck på ledaren ett PJ Winner. Med sen i andra spår 4 Höving Star. Med som femte följer 3 Inner Box. Har sin rygg 9 Today's Shotgun. Sen följer 10 Mr. Mackmyra. Militeten 5 Leif börjar halvvarvet på 11,3. Leder med 6 Dotcard Seabrook i andra spår. Vi har sen ryck på ledaren ett PJ Winner. Sen följer som fjärdes 4 Höving Star. Har sin rygg 3 Inner Box. Längre ner på innerspår 7 Nasta Goko. I andra spår ser vi där 9 Today's Shotgun. Sen har vi 11 Scargi som i andra spår följs av 10 Mr. Mackmyra och avslutar gör 12 Julio Gold. 5 Leif i täten, 6 Dotcard Seabrook i andra spår. Vi har sen ryck på den ett PJ Winner i andra paret utvändigt 4 Höving Star. Varvet baseras på 14,7. Med 5 Leif i täten, 6 Dotcard Seabrook i andra spår. Sen följer paret ett PJ Winner, 4 Höving Star. I det tredje paret invänder 7 Nasta Coco. Har i andra spår 3 Inner Box. I det fjärde paret sen 11 Scargi. I andra spår ser vi 9 Today's Shotgun och avslutar gör 10 Mr. Mackmyra och 12 Julio Gold. Drygt 1200 meter till mål här för ledande 5 Leif med 6 Dotcard Seabrook i andra spår. Ryck på ledaren följer ett PJ Winner. Vi har med sen i andra spår 4 Höving Star. Längre ner på innerspår följer sen 7 Nasta Coco. Vi har sen 3 Inner Box, 11 Scargi, 9 Today's Shotgun och 10 Mr. Mackmyra, 12 Julio Gold. Ut på slutvarvet med 5 Leif i täten, snett på utsidan 6 Dotcard Seabrook. Med på innerspår har vi sen ett PJ Winner och som fjärdes följer 4 Höving Star. Vi har från kön avancemang av 9 Today's Shotgun, avancerar gör också 4 Höving Star. Ut nu på den sista bort i långsidan går 5 Leif, närmast följd nu har 4 Höving Star. 2000 meter passeras på 15,7. Vi ser dem här nu med mindre än 600 meter till mål. 5 Leif i täten. Upp som andra står vi 4 Höving Star. Sen följer ett PJ Winner. 6 Dotcard Seabrook. Längre ner i spåren har vi 9 Today's Shotgun och 12 Julio Gold. De är i mitten av slutsvängen. 5 Leif med 4 Höving Star i rygg. Vi har fått en stor lucka ner sen till 6 Dotcard Seabrook. Ett PJ Winner och via spåren 12 Julio går. Ur slutsvängen in på upploppet har vi på innerspår 5 Leif. Jag attackerar gör 4 Höving Star. Inne på upploppet är 5 Leif går undan nu i 10 meters ledning närmast följd av 4 Höving Star. Mindre än 100 meter till mål i stor ledning mot mål 5 Leif. I sulken sitter Helena Johansson.